Mina vänner, energipolitiken är en av de mest omdiskuterade frågorna i svensk inrikespolitik under de senaste 30 åren. Den spelar en enormt viktig roll förstås för företagen i Sverige, men också för våra hushåll. Se bara på era elräkningar. Den har politisk sprängkraft både inom våra partier men också mellan våra partier och har diskuterats väldeliga förstås. Allians för Sverige har idag en energiuppgörelse som gäller just den här mandatperioden som vi är inne i. I korthet går den ut på att vi gör stora satsningar på alternativ energi. Inga nya kärnkraftreaktorer ska stängas av och inga nya reaktorer ska byggas. Energiöverenskommelsen gäller fram till valdagen 2010. Vi kristdemokrater måste då se över energipolitiken och fundera över vilka alternativ som står till buds för framtiden. Sverige är beroende mer än nästan varje annat land av säker och tillgänglig energi. Den elintensiva industrin baserad på skog och järn som bär upp svensk industri, underleverantörer och naturligtvis också många kommuners ekonomi spelar en enorm roll för människors utkomst och för landsändars livskraft. Om ungefär 20 år så kommer den första kärnreaktorn att stängas. Därefter följer övriga reaktorer i snabb takt. Det riskerar förstås att bli elbrist om nästan 50% av elproduktionen på kort tid försvinner. Om vi vill säkerställa tillgången till energi på ungefär samma nivå som idag, då är det hög tid att fundera på hur det realistiskt ska kunna ske. Snart måste vi fatta nya beslut om kärnkraften. Om vi inte fattar aktiva beslut så kommer verkligheten att springa ifrån oss. Besluten kommer att fatta sig själva. I Kristdemokraternas partistyrelse och verkställande utskott har vi diskuterat energipolitiken ända sedan slutet av sommaren intensivt. Vi har vänt och vridit på frågan. Och för mig har det varit viktigt att vi ska kunna gå in i energiöverläggningar med andra partier och verkligen kunna bidra. Vår partistyrelse fattade därför innan jul beslut om att göra en omorientering av energipolitiken. Vi älskar kanske inte kärnkraften, men vi inser att den är och kommer att vara en viktig del av den mix av källor som ska stå för en trygg leverans av energi också i framtiden. Självklart står vi fast vid att stora satsningar behövs för att få högre fart i etableringen av förnyelsebar energi. Baserat på partistyrelsens beslut vill jag idag presentera ett nytt kristdemokratiskt energipaket i 6 punkter. 1. Vi accepterar att lagens förbud mot att bygga nya reaktorer tas bort. Det innebär då att vi tillåter att dagens 10 reaktorer ersätts med 10 nya. 10 nya, moderna, säkrare, bättre. För det andra, förnyelsebar energi kommer att få en allt viktigare roll. Elcertifikatsystemet behöver vidareutvecklas och om möjligt inkludera fler länder. Vi behöver fördubbla planeringsmålet för vindkraften från dagens 10 terawatt till 20 terawattimmar år 2020. Ganska lätt att komma ihåg. Och vi vill förstås också fortsätta satsningar på fjärrvärme och kraftvärme som är väldigt effektivt. 3. Stimulera energieffektiviseringar. Det finns en potential, visar en statlig utredning för en kort tid sedan, på 50 terawattimmar per år, varav nästan hälften i bostads- och fastighetssektorn. Och den allra bästa terawattimmen är förstås den som vi aldrig någonsin behöver tillverka. 4. Vi vill ytterligare stimulera forskning, utveckling och uppbyggnad av teknik med stor potential. Här finns till exempel solenergi och vågenergi. 5. Sverige bör kunna bli en exportör av klimateffektiv el. Vi har kortsiktigt ett överskott på el. Om vi inte gör någonting när det gäller kärnkraften så kommer vi att ha ett dramatiskt underskott. Men ersätter vi de gamla, så att säga, befintliga reaktorerna med nya så kommer vi att ha en produktion som är större än vår egen konsumtion och kan exportera och bidra till att lösa växthusfrågan också för andra länder. Den frågan är global.
Men vi behöver då se till så att det blir enklare att ansluta nya småskaliga anläggningar till det svenska nätet, och vi behöver också integrera oss bättre i Europas elnät. Den sjätte och sista punkten handlar om en sammanhållen energipolitik som naturligtvis måste innehålla ett bredare grepp än bara elproduktion. Transporterna står för en tredjedel av de svenska utsläppen av växthusgaser. Vi måste inom EU-området, bland annat genom skärpta avgaskrav, höja ambitionerna för att få ner utsläppen från fordonsparken. Forskning och utveckling behövs för att möjliggöra en satsning på eldrivna fordon och biobränslen som uppfyller EU:s hållbarhetskriterier, och järnvägssystemet måste givetvis bygga ut. Det här paketet öppnar möjligheter för Kristdemokraterna att positivt bidra till en långsiktig energipolitik. En långsiktighet som helst bör gå över nationsgränser. Men att inte ta tag i frågan nu är oansvarigt. Att ta ansvar är att presentera förslag som håller för de kommande decennierna, mina vänner.